Stefan Andersson, vet du vad du precis har trollat fram? Popcorn. Oh, aj! Herr Andersson. Herregud. Odelberg, kan du hjälpa tant över här? Ska jag hjälpa? Förlåt. Ja, här har jag cyklat. Tack Håkan. Här har jag cyklat och fick reda på att Andersson skulle vara här hos den här lilla sexiga Odelberg. Det är ju mysigt faktiskt. Stefan, det här är helt fantastiskt. Jag får bara ta upp det. Jag har ju lämnat Karlsens fästning och herr Andersson lämnar mig där varje sommar. Skändar denna underbara kropp. Nu ska du fan med få stå till svars, herr Andersson. Hur känns det? Det är nog första gången jag blivit riktigt glad att se dig. Ja, jag vet ju också att det är fruktansvärt illa här, herr Andersson. Det är inte lätt att vara Ulla Molin, det ska jag säga. Den här jävla cykeln och cykla från Karlsens fästning, det var ganska skönt att slippa Ivo och Siri i och för sig, för de är ju ganska druckna just nu, så är det ju. Ja, i alla fall. Jag vet ju att hustrun Johanna är här uppe också, men jag ska bara säga det, Johanna. Han har förgripit sig på mig så många gånger, herr Andersson. Så att det är nämligen så att jag fick, efter sista föreställningen, fick jag en fantastisk klåda. Ja, det är ganska stimulerande faktiskt, men herr Andersson, han är ganska hård, ska jag säga. Och det vet ju du också om, Stefan. Ja. Stefan är också ganska hård, fast på lite andra ställen. Ja, så ska man säga. Ja, i alla fall, du har gjort jättefina låtar. Ja, absolut. Ja. Jag tänkte på det du sa innan där, att... Men att du var hård? Nej, men att du... skit i det. Det är fler som mår dåligt. Du, min kära vän, vad vill du göra? Jo, jag tänkte bara fråga dig, var låg du mina tabletter, Andersson? Tabletterna? Ja. Ja, jag har gömt dem för dig. Ja, jag vet ju ingenting. Det är ju så här, om du bara är snäll för en gångs skull och hänger på lite grann, så kan väl du ta med dig bandet sen bakom lite grann, så svänger det. Är du okej för dig, killa? Ja. Ska han vara så utan hår? Ja. Han har varit så länge vi kan minnas. Han hade en bula här förut också som vi tog bort. Herr Andersson, dina ögon, herregud, de nästan klär av mig. Jag blir helt exalterad. Har du inte rakat dig heller idag? Nej. Det var ju ett tag sedan vi sågs senast på Karlsson. Ja. Hej olycksbröder, här ser ni en tjej. Men jag tror nog mitt rykte har föregått mig. Ty nu är jag fångad och satt bakom lås. För jag bär kvinnokläder för att smörja mitt krås. Jag förstår att ni undrar en sak eller två. Om vad som är rätt och vad man kan låta gå. Lockar mitt hår, ja det är ju sant. Och att mången i hjärtan som jag satt i brand. Det är som det är. Inget konstigt med det. Man tar vad man har för att skaffa sig något. För att hålla sig kvar. Hålla sig kvar. Rätt eller fel. Rätt eller fel. Jag är som jag är. Ja! Man får vara glad. Men det fanns nu ett rykte i vårt långa land. Där ingen kände mitt riktiga namn. Så jag åkte fast, fick en enkel biljett. Lasse som talat, men vad är du sett? Det är som det är. Inget konstigt med det. Man tar vad man har för att skaffa sig något. Och för att hålla sig kvar. Hålla sig kvar. Rätt är det fel. Rätt är det fel. Jag är som jag är. Ja! Man får vara glad för det lilla.